I'm gonna love myself and that's big enough. I'm gonna make revenge without playing rough. Du skriver ju folk till mig hela tiden att jag hittar på. Mm. Att det finns väl ingen anledning att vara feminist i Sverige. Klara, K-dagen för mig betyder systerskap. Jag tror ju för att förändra världen på riktigt, då måste vi göra det tillsammans. Och hur vi kan samla kraft ur frustration och kanske bli lite upprörd över att vi fortfarande inte är så pass jämställda som vi vill vara. Den feministiska utrikespolitiken ska alltså ses som en moralisk fråga, som en samhällsekonomisk fråga. Wikipedia 4 gånger fler artiklar om män. Biografiska lexikon 92% handlar om män. Att när jag börjar jobba mot de här strukturerna, när jag har ett annat beteende, så har jag också straffats i min karriär. För det anses normbrytande som man att visa svaghet, utan man säljer hellre och visar upp en fasad. När MeToo-rörelsen kom igång så blev det som en, jag vet inte om det var ett uppvaknande, men det var då poletten trillade ner snarare. Det var då det blev hjärta och mage för min del. Det var intressant att lyssna på hur det är ur ett manligt perspektiv. För det handlar inte om vi och dem, utan det handlar om vi tillsammans och hur vi tillsammans kan göra skillnad. Och jag gjorde ett paradigmskifte, fullt medvetet då, och levde ut den här typen av ledarskap istället. Och nådde, tycker jag, enorm tillfredsställelse. Inte bara resultatmässigt, men framförallt hur jag mådde. Jag får så otroligt mycket inspiration. Jag tycker det är fantastiska att se tongivande personer och deras berättelser. Man vill få reda på saker och ting för att skapa sig en uppfattning efter man har fått fakta om hur saker och ting faktiskt ligger till. De som får utrymme att ta ut svängarna sent i livet, av dem så kommer många att blomma också sent i livet. Jag tror vi går en positiv framtid till mötes, men vi måste bestämma att vi vill göra det. Sådana viktiga ämnen som AI, som ålderism, som mäns våld mot kvinnor, hela tiden med proffsigt och feministiskt perspektiv. Girl power, det är förediskt. Den powern, den makten som ung flickan tror att hon har, är i själva verket ett stort sjukdomstillstånd hos omgivningen. Jag tyckte det var otroligt välformulerat av Marie Nilsson Lind, vars tal överlag var ju otroligt berörande. I'm gonna leave my shame in my mother's grave. Den hatande kvinnan har erfarenhet av att man blir bestraffad om man lämnar ledet. I'm gonna save myself. Partnerskapet är det nya ledarskapet och här händer. Jag har fått så mycket känslor och så mycket insikter idag så att jag är blown away. Tack så mycket för den fina utmärkelsen. Att vara en förebild är förpliktigare och jag hoppas att det ska inspirera också. Hon var som det förra livet och som hon fanns. Och för evigt finns. Världen måste bli mer jämställd. Det är det enda rätta. Tack.